It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and sleep all day since you took your love away. And since you've been gone, I can do whatever I want, and I can see whoever I choose. I can eat my dinner in a fancy restaurant, but nothing, said nothing, can take away this. Hallen klappar händerna, juryn klappade händerna. Ja, nu är jag nyfiken. Vad säger ni? Ja, Linnea, det bästa med dina framträdanden, och då menar jag alla framträdanden du har gjort, det är att du verkligen har gjort låten till din egen. Och jag älskar din ton, jag älskar dina tolkningar, och du lyckades verkligen beröra mig idag. Och det var kul att se din sida. Det är så här, Linnea. Det här kommer bli det mest efterfrågade paradnummer. Det kommer sjunga jämnt. Folk kommer säga så. Det här gjorde du suveränt. Det här är ju en av 90-talets absolut bästa låtar. Jag håller med dig där. Och ja, du vet hur man ska nå toppen. Du gör det försiktigt och steg för steg. Helt rätt. För första gången faktiskt när jag hör den här låten, även om jag har hört den tusentals gånger, så kände jag att jag kunde ta in texten. Det kändes ungefär som man hade fått hjärtat, bröstet, om man sitter hemma och lyssnar på någon musik sådär och känner igen sig. Det här var fångat med stor pricksäkerhet. Ja. Stor